Hej allihopa! Nu är Dogge tillbaka med en ny video, eller Hot Dogge. Idag så har jag med mig Moster. Johan och Moster. Hur tycker ni vädret är idag? Kanon! Ja! Perfekt! Vi sitter här och sola. Vi har egen strand själva. Och utsikten. Very nice, vad tycker Johan? Det är super, vi har en kopp kaffe också. Ja. Och så Moster. Pansjuspaply. Jag har en skada på benet. Ja, och sen har jag Nocco här. Very nice. Nice väder. Mycket. Så glimrar vattnet och man ser lite sjöar. Very nice. Fågelbajs. Eller nej. Hotdogge. Ja. Sommardrink kan man säga. Nocco. Och jag har mina barbröller på mig. Men inga solglasögon. Nej. Det skulle behöva i det här vädret. Det, vi får nog skaffa det också. Ja. Där sitter Moster och bara mår. Och här sitter Johan och kollar på telefonen. Japp. Japp. Spelar lite snus. Och här sitter jag och bara mår. Ja, tack ska ni ha. Ja. Okej, jag säger tack. Jaha. Så är det, glad sommar. Glad sommar, ja. Ja. Ut och bada med er. Hej Moster. Hur mår Moster, ja? Jo, det mår jättefint. Det är ja. En perfekt sommardag. Hur mår Johan? Jag mår jättebra. Du sitter under det här paraplyet. Ja. Vi män gör det. Ja. Jep. Och sen har vi utsikten. Very nice. Jag tänker att vi har egen privat. Det är ingen så här. Bara vi. Bara vi. Och ingen musik. Bara lugnet. Ja, det är skönt också. Mm. Ja, då får vi tacka för oss. Och riktigt glad sommar. Mm. Ska kanske du komma en badevideo med mig och Moster om några minuter. Vi kanske ska göra det, bada video. Mm. Då säger vi gilla, kommentera, prenumerera, sätt på sommarringklockan och sommardela. Så missar ni nästa video. Glad sommar, hej då! Glad sommar, hej då! Hej hej! Hej då!